Hej och välkomna till Saab Security Talks. Saab Security Talks är ett återkommande forum för möten och samtal kopplat till försvar, säkerhet, innovation och vår omvärld. Idag har vi ett väldigt spännande samtal framför oss. så Med det lämnar jag över till dagens moderator, Katarina Tratsch. och välkomna till Saab Security Talks tisdagen den 21 december. Det är några dagar före jul och därmed också årets sista Saab Security Talks som idag har ett ytterst högaktuellt tema. Eh, rubriken är Komplexa hot och svåra vägfall. Vilka utmaningar står försvaret inför? Och anledningen till att det här har blivit temat är denna nyutkomna bok av Sebulon Karlander och Mikael Karlsson, eh, Claesson, som är med oss här i idag. dag. Eh, du är säkerhetspolitiskt programansvarig på Folk och Försvar. Mikael, du är insatschef vid Försvarsmakten. Eh, vi har med er som författare, och så har vi även med Eva Skog Hasslum– som är Sveriges marinchef, som ska delta i samtalet lite längre fram. Eh, men jag tänkte att vi börjar med att fokusera på boken. Och, eh, den första frågan som slår mig är ju varför den här boken och eh, varför har ni två skrivit den tillsammans? Ja, det börjar väl med att eh, jag var redaktör tillsammans med Oskar Kaflo för en antologi som kom ut förra året om Sveriges försvarspolitik, där Mikael då skrev ett väldigt bra kapitel om Försvarsmakten och efter det så hade vi en slags löpande konversation om olika försvars och säkerhetspolitiska frågor där Mikael då lanserade en väldigt bra idé om en mer framåtriktande bok som tittade på frågor exempelvis kopplat till ny teknik. Och, eh, vi bollade lite grann sinsemellan och så landade vi att vi skulle skriva en bok tillsammans. Helt enkelt. Just det, det kan man säga. Jag var ju själv djupt inbegripen i min förra befattning i Försvarsmakten i, i arbetet med försvarsbeslutet, det innevarande. Och, och det där är ju en, en omfattande och tydlig beställning till Försvarsmakten. Men min känsla var att, att vi behövde göra lite grann mer vad det gäller då teknikutvecklingens påverkan på operationsmiljön och förutsättningarna för Försvarsmakten. I det samtalet vi förde så, så blev det här så säga, en utkristalliserad idé som sen Sebron lockade in mig i att, att investera tid och kraft i. Men jag, väldigt tacksam att du gjorde det. Det kan ju framstå som en lite otippad författarduo. Vad har ni fått för reaktioner på det här projektet? Ja, vi har fått en del såna frågor och då ja. brukar jag svara att vara instämmande och sen poängtera att jag har bakgrund i infanteriet och Mikael i pansartrupperna. <laughs> så, så vi har olika anfallsvinklar in på de här frågorna. Men eh, jag tycker väl det har varit en styrka i författandet av boken. Att Mikael ja. har en gedigen bakgrund, gedigna kunskaper och jag har haft andra Eh, kanske egenskaper eller eh, förmåner som jag har kunnat ta med till bokskrivandet. Så har vi kompletterat varandra väldigt bra. Eh, och vilket har möjliggjort att skriva den här boken. Mm. Under ett ganska sportigt tidsschema dessutom. Ja, det får man säga. Och nej, jag vill verkligen understryka det som, som Sevedon säger. att, att det, det har varit oerhört berikande. Och, och jag tror för, för hela produktionen, eller för hela, hela resultatet, så är det en, en betydligt bättre produkt än vad åtminstone jag hade kunnat åstadkomma själv. Jag eh, tänker att vi ska, ska börja med en ganska central frågeställning i den här boken. och Det är ju eh, skärningspunkten mellan framtiden och nutiden. Både när det kommer till hur man fattar beslut mm. eh, men även vilka teknologier som vi ska satsa på idag och vilka som kommer att gälla i framtiden. Eh, ni poängterar att... Eh, eh, det brukar ta tio år att uppnå det resultat som man vill ha särskilt med avseende till det försvarsbeslut som har fattats. Om tio år, var, var tror ni att vi kommer att befinna oss då Så till, till vilka frågeställningar som kommer att vara, vara mest relevanta? Ja, jag tror till exempel eh, att man, man måste vänja sig vid tanken att eh, en försvarsmakt eller egentligen vilken organisation som helst, men kanske i den här kontexten och med den komplexitet som du beskriver, så en, en försvarsmakt eh, behöver vi vänja oss vid blir inte färdig. Mm. Det skulle ju på något sätt innebära att, att vi har eh, diskvalificerat oss själva som en lärande organisation och dit, eller där får vi inte hamna. helt enkelt. Eh, att det finns målsättningar och inriktningar det är, det är fullkomligt klart. Och jag tror, ju då, givet innehållet i boken, att eh, vi kommer att, att behöva bygga ett antal beslutstillfällen, bygga, bygga på kunskap inför beslutstillfällen för att eh, våga göra så att säga då, ett antal strategiska vägval när det gäller ny teknologi eh, kopplat till både vad vi har idag, alltså befintliga resurser men också kunna identifiera tillfällen då för att helt byta riktning eh, kopplat till eh, bland annat teknikutvecklingen. Mm. Seblon, instämmer du med det? Absolut. Och eh, Som vi skriver i bokens inledning är det är väldigt svårt att eh, förutse saker i säkerhetspolitiken. Tittar man tillbaka tio år så, det väldigt, så, så hade det ju vi inte sett eh, vid den tidpunkten exempelvis det som har skett i, i Mellanöstern, eh, med den arabiska våren, med sy syria, det syriska inbördeskriget eh, Rysslands illegala annektering av Ukraina, Kinas alltmer aggressiva utrikespolitik. Även också förändringar i amerikansk utrikespolitik och inrikespolitik. Och, eh, det är ju någonting som man måste vara ödmjuk för. Och då är det ju en styrka, som Mikael sa, att hela tiden ha en slags agilitet och inbyggd, inbyggd flexibilitet och omvärldsbevakning för att kunna efterhand då anpassa ens försvar efter då de rådande omständigheterna i världen. Mm. Och Samtidigt finns det, ju, förlåt, samtidigt finns det ju vissa konstanter också som, som nog alltid kommer att finnas kvar. Att vi är ju där vi är, rent mm. geografiskt. så Ryssland kommer ju alltid vara en faktor i vår försvars och mm. ja, Det är ju <coughs> två andra aspekter som vi skriver om i boken. Det är ju att, att vi, vi vill problematisera kring revolutionsbegreppet. Att, att inte låta sig förledas av så att säga, möjligheten att, att, att kunna göra snabba revolutionära förändringar <coughs> av det simpla skälet att, att vi har, då, som Sevelon säger, ett antal konstanter som eh, påverkar oss här och nu. Mm. Och det gör att, att vi måste ha en tillräcklig försvarsförmåga eh, här och nu, men samtidigt då våga kunna bygga för framtiden och vara relevanta över tid. Um, och en annan sak som, som vi uh, försöker problematisera kring det är ju ett uttryck som har förekommit historiskt eller närhistoriskt i Sverige, en strategisk time-out. Mm. Vi hävdar att det, det finns inget fenomen som, som på något sätt skulle kunna kallas för strategisk time-out. Det är ett kontinuum um, av olika aspekter som över tiden måste tas hänsyn till. Mm, mm och Boken, då för, för våra tittare som, som inte har läst den ännu den djupdyker i ett antal olika teman. Det är försvarspolitiska samarbeten, det är gråzonsproblematiken, AI cyberfrågor, rymden och så vidare. Och jag tänkte att vi ska djupdyka lite i några av de här, och sen så kommer vi ha en bredare diskussion också allihopa om, om de olika frågeställningarna. Men om vi börjar med de försvarspolitiska samarbetena och säkerhetspolitiska samarbetena. Det här är ju ytterst aktuellt. idag den 21 december, så är Europa i ett väldigt spänt säkerhetsläge. Igen, får man säga. Ryssland trappar upp sin närvaro vid ukrainska gränsen. Man har uttryckt krav på att Nato inte ska utvidgas och på att USA och Nato inte ska ha trupp i ett antal länder som man tycker sig kunna definiera. Det är det läget vi är i idag. Samtidigt så pågår det någon slags global maktbalansskifte och en maktkamp mellan USA och Kina. Seblon hur, hur har du tänkt kring de här ytterst avgörande frågorna i Precis. boken? Så, um, man får ta utgångspunkt i då det du beskriver som de här olika makrofaktorerna, däribland då att USA och Kina befinner sig i en alltmer intensiv slags rivalitet och att USA, som har varit den traditionella säkerhetsgaranten i Europa sedan andra världskriget, alltmer fokuserar på den indopacifiska regionen. och Man omprioriterar resurser dit, man fokuserar diplomatiska resurser dit och det då kommer oundvikligen ha konsekvenser för den europeiska arenan. Och Därtill har vi andra, eh, parallella trender exempelvis då med ett mer ambitiöst europeiskt försvars och säkerhetssamarbete bland annat då, eh, baserat utifrån Europeiska unionen, vilket då dels beror på att USA signalerar att man fokuserar på andra delar av världen. Men också Brexit är en faktor, att britterna var en slags bromskloss när det kom till den typen av utveckling inom EU. Det är inte längre en faktor på samma sätt, eller inte överhuvudtaget. Även då också att Frankrike då, med president Emmanuel Macron också, har väldigt många ambitiösa initiativ. Och, det är då helt, och, så, och så som du nämnde, då, att hotbilden då med Ryssland som bedriver en revisionistisk utrikespolitik och är redo att backa upp det med bland annat militärmakt. Och att Det då förändrar hela spelplanen och även då vilka typer av samarbeten som prioriteras. Hur de samarbeten struktureras. Ett exempel på det är ju AUKUS-samarbetet som offentliggjordes i i september eh, mellan USA, Storbritannien och Australien. Mm. Som ju dels då är ett minilateralt samarbete, som vi kallar det i boken. Det vill säga att det är ett fåtal stater som går samman utifrån gemensamma intressen eh, för att lösa ett, ett specifikt problem eller hantera ett specifikt hot. Det, är, det samarbete belyser också att den, den slags nya teknikdimensionen till säkerhetspolitiken mm. som det handlar i grunden om eh, teknik, eh, kvantteknik, artificiell intelligens, cyber, eh, ubåtar såklart. Så det är en, en, en slags mosaik. och Det är väldigt mycket som förändras och sker på samma gång. Och det, det, det kräver att man har koll på allt det här för att kunna fatta de vägvalsbeslut, för att värna om vår säkerhet. Europa beskrivs ju ligga på, på efterkälken när det kommer till utvecklingen av AI. De stora nationerna som satsar på det här är, som är mycket annat, Kina och USA. Hur Tänker ni er att ett litet land som Sverige kan, kan bidra där, och hur kan vi spela en roll inom Europa i de här frågorna? Ja, jag tror att själva utgångspunkten är ju den ska vi säga, innovationsmiljö och, och eh, näringslivsbas som vi redan har i Sverige, men också eh, återigen då med koppling till demokratifrågor vilket, vilket etiskt förhållningssätt så så här då, som, som trots allt skiljer oss från stater som eh, har andra styrelseskick och där man behöver ta eller undrar sig att ta mindre hänsyn till den typen av aspekter som just etiska, politiska, demokratiska hänsynstaganden. När det gäller till exempel beslutsfattning och därmed kan ta sig själv mycket närmare så att säga då, helt automatiserade eller autonoma system till exempel. Mm. Eva, du har ju suttit och lyssnat på det här. och hunnit reflektera en del kring boken och dess teman. Vad, vad är dina tankar från den diskussion du hör här idag? Det är väl nästan samma tankar som man har när man läser boken, att vara smart. Nej, det är lite grann så här, allt, allt det där som man läser om och även lyssnar på här är ju tankar som man på något sätt någon gång har stötts och blötts med, men kanske inte har formulerat det så väl och i så kondenserat format som det finns i boken. Då. Um, Sen ibland så ställer jag mig frågan om det här är någonting som vi som jobbar i, i säkerhetspolitiska sammanhang eh, är mycket mer familjär med än vad man är kanske i övriga samhället. Eh, pratar man med sina civila vänner så blir de kanske ibland eh, förvånade över att man ens har, har det samtalsämnet. För att det är någonting som man är eh, antingen blind för, man känner inte till det, man har ingen kunskap om det. helt enkelt. Eh, och Det kan skrämma mig, för att det här är ju inte ett försvarspolitiskt... Det här är ju inte försvarspolitiska vägval på något sätt. Egentligen inte någonting av det, utan det mesta faktiskt är ju samhällspolitiska vägval som man måste göra på ett eller annat sätt. Så att det, men som sagt, det är så mycket klokskap som fler skulle behöva ta till sig jag tycker det är en jätteviktig poäng. och Det har ju varit en ambition med boken att försöka nå ut bredare än till the usual suspects så att säga i vår sfär. och Vi har ju exempel nu med det som hände i Kalix, kommunen där. Där ett omfattande IT-angrepp har påverkat hela samhället, som Eva beskriver. Och vi har ju då ett kapitel, exempelvis då i boken, om Sveriges cybersäkerhetsskuld som det inte är militärt specifikt, utan det handlar om egentligen de sårbarheter som existerar i hela vår digitala infrastruktur. Mm. Och vi har ju som land varit väldigt snabba med att anamma digital, digital teknik. Och det omfattar ju i princip allt i vårt samhällsliv. Mm. Och det är inte en angelägenhet för ett, ett fåtal personer mm. på Lidingövägen. Och så vidare, utan det är något som verkligen angår alla. Mm. Mm. Vi ska prata lite mer om det alldeles strax. Bara en uppföljande fråga till dig, Eva. I, i din vardag som Sveriges marinchef eh, då är man ju inne i sin arbetssituation och det är väldigt operativt och så. Men stöter du på den här typen av problematik och frågor i det dagliga arbetet som beskrivs i, i ja, boken? ja, mm. eh, faktiskt varje dag, på ett mm. eller annat sätt. Mm. Därför att vi, precis som Mikael beskriver, vi jobbar ju här och nu och ser till att vi är operativa och vi har vår höga beredskap och försöker eftersträva en hög tillgänglighet här och nu. Men samtidigt som vi gör det så förbereder vi ju för morgondagen. Dels vad som finns inom de närmaste tio åren, men också vad som händer efter 2030. Så det är ju någonting, de där fötterna står man ju och stampar på hela tiden. Mm. Och Det här är ju intressanta vägval, för att vi är inte så agila och flexibla som man kanske många gånger hade önskat. Och det är nog det största dilemmat som jag kan tycka att man står inför just nu. Mm det är ju att vilka beslut vi än fattar så får vi leva med dem väldigt länge. Och Helst av allt så skulle vi vilja skapa den här perfekta prylen eller den här perfekta processen. Men så ser det ju inte ut. Jag tror Mikael sa det också. Vi kommer aldrig att bli klara. Och Jag tror att det är någonting som är svårt att leva med. Det är lite svårt att härbariera på något sätt, att vi aldrig blir klara. För så funkar inte vi. Vi vill ju vara nöjda vi vill vara tacksamma och så vidare. Men just det här att vi aldrig blir klara, den tror jag är rent kognitivt så svårt då, att hantera. Mm. Och Då besvarar du egentligen lite det jag hade tänkt fråga dig nu. Så, nämligen, det ja, nämligen den viktigaste vägvalsfrågan enligt dig. Men nu, eller vill du tillägga nåt? Eh, oh, –Det finns så många. Mm. Eh, men, men autonomi och, och obemannat, det är mm. nog den största vägvalsfrågan. För det är så många delar som kommer in där. AI är ju absolut en sån. Men, men just det här, i vilken grad ska vi ha obemannade farkoster? Säger jag. För det är ju sånt som går på sjöbotten, och i vattenvolymen, och på ytan och i luften. och så vidare. Eh, till, till vilken grad? Och Jag är ju sån här, nu är jag kanske lite för gammal och som säger att jag tror aldrig att man kommer ersätta det humana. Eh, därför att jag tror att vi behöver ha det. Det det vill säga det ersätter inte det humankapitalet på något sätt men det, det kompletterar och det kanske utökar vår förmåga på något sätt. Men det är nog ett väldigt stort vägval, i vilken utsträckning. Och Vad är obemannat? Är det autonomt eller är det bara fjärrstyrt? Den där typen av diskussioner tycker jag är rätt intressanta. Kan en AI utveckla sund förnuft? Det är en sån fråga, ja, till som exempel. ett citat från, ja. från boken och ett resonemang kring det. Den här boken handlar mycket om teknik. Och... Det här, det här är någonting som jag tycker är symptomatiskt på hur den säkerhetspolitiska diskussionen går idag. Det handlar allt mer om teknik. Eh, och jag lyssnade på en podcast som behandlar det här, other Podcast. Och där pratade programledaren om att som techanalytiker idag så kan man inte, kan man inte som på 90-talet bara fokusera på programmen. Hur, hur fungerar Microsoft och vad ska hända härnäst? Och så vidare, utan det handlar mycket mer om säkerhetspolitik. Hur tänker Kina? Vad är deras Taiwanpolitik? Och så vidare. Men även vice versa, att som säkerhetspolitisk analytiker så måste man ju fokusera allt mer på hur tekniken fungerar och vad som händer där. Upplever ni, och det här är en fråga till er alla, att, att det här är någonting som blir mer och mer intensivt nu, eller har det alltid varit så här? Ja, men jag tycker nog att, att det, det grepp som vi har försökt ta ha i boken det är ju att, att använda exemplet den fjärde industriella revolutionen, mm. som då karaktäriseras av system av system för att just ge en ram och ett sammanhang åt det här resonemanget. Det tycker jag är en pedagogisk väg framåt. Och som då Dessutom undersöker vikten av att, att se det här som, som, som just ett sammanhang där teknik, eh, säkerhetspolitik och, och eh, eh, alla andra dimensioner så så här då, spelar in i, i varandra och bildar en slags helhet. Och vi, måste, vi kan inte välja bort delar av detta, utan vi måste förhålla oss till helheten. Mm tänker du kring det, Seb? Jag såg en väldigt intressant intervju rätt nyligen med Kurt Campbell, som är Vita husets koordinator för deras Indo pacifiska politik och också en arkitekt bakom det här -samarbetet. Och Han gjorde observationen att när han var ung diplomat på 70 80-talen, då var alla tvungna att kunna kärnvapen. Och vapenbärare och all den tekniken. Alla skulle kunna det oavsett om man jobbade med kärnvapenförhandlingar eller inte. Mm. Och han gjorde observationen att nu i vår samtid så kommer det vara att kunna de här, då, som han kallar disruptive technologies som AI, att kunna ha en grundförståelse där för att kunna föra samtal om det. Så jag tror ändå det är ett ganska nytt inslag. Och Jag tror att det är en, en delförklaring i, i alla fall till varför det har blivit så här. Ehm, det, det är ju att de alltså, stormakterna, USA och Kina, de har ju gjort vägval att basera mycket av sin militärstrategi gentemot varandra på att ha ett övertag när det kommer till exempelvis då AI eller hypersoniska vapen. Exempelvis mm. USA med sin, då USA då med sin tredje offset-strategi där de då hoppas med, att, med ett, var ett teknologiskt övertag kunna vinna en konflikt mot Kina. Mm. Eh, samma podcast som jag refererade till tidigare sa också att en, en central fråga är vad händer i Kina på det här området? Eh, det säger någonting, tänker jag, om den säkerhetspolitiska situationen. Va, vad betyder det, att Kina är så centralt i den här utvecklingen? Ja, det betyder att, att vi, har, vi har en... Eh ytterligare resursstark aktör på området och som, som väljer att, att satsa väldigt fokuserat på en del av de teknikområden, bland annat AI, som vi var inne på tidigare. Eh, och Det går inte bortse från det faktum som jag var inne på tidigare också, att, att eh, det är ett, ett annat styrelseskick så så här då, än en traditionell västlig demokrati som gör det möjligt att, att göra en del av de här vägvalen utan att ta en del av de hänsyn som vi måste göra och, och som ökar graden av fokusering och, och att, att man forcerar sig fram inom olika eh, prioriterade teknikområden. Mm. Det är en faktor. Man kan ju göra observationen att eh, det var ju det här då väldigt uppmärksammade testet av typiskt vapen i, i somras som ju har fått väldigt stor uppmärksamhet nu när det är offentliggjorts. Och USAs då försvarschef, eh, general Milley, beskriver det som ett nära Sputnik-ögonblick. Mm. Eh, så Kina lägger ju verkligen otroligt stora resurser och otroligt stor energi på att just ligga i framkant när det kommer till 5G, kvantteknik, eller mycket teknik baserat på Eh, elektrifiering av samhället, som också har säkerhetspolitiska, säkerhetspolitiska konsekvenser. Så Kina har ju enorma implikationer. Kinas politik och vägval har enorma implikationer för oss, direkt och indirekt. Det kommer, ska jag säga till våra tittare, ni, ni har möjlighet att ställa frågor via sociala medier också, er som direkt följer det här via hemsidan. Och, eh, jag bollar in en fråga som jag hade tänkt hoppa till här nästan ändå. Den har kommit från LinkedIn och frågan är, hur beskriver boken cyberhoten och hur ser framtiden ut där? Mm. Så vi driver ju en tes i boken att vi står inför som land inför en cybersäkerhetsskuld. Resonemanget där är att vi då över tid har anammat mer och mer digital teknik och gjort det, om man ska vara helt ärlig, på ett ganska okritiskt sätt. Och Vi har prioriterat tillgänglighet och funktionalitet men har inte haft ett systematiskt säkerhetstänk. Och det är då, man kan tänka på att man börjar bygga ett hus från grunden. Om det, om det är en ostabil grund, då blir allt man lägger på också instabilt. Mm. Och Det vi ser nu, och det vi har sett i år är ju väldigt många olika typer av cyberincidenter där antagonistiska aktörer har exploaterat olika sårbarheter som finns i den digital teknik som vi använder. Och det man kan se framför sig det är att det här kommer bara bli mer och mer akut. Och vi har ju också mycket samhällskritisk infrastruktur som är uppkopplad till nätet och som är där man använder digital teknik. Och vi har ju sett exempel på i Ukraina där då aktörer har begått Eh, väldigt disruptiva it-angrepp som har haft väldigt stora konsekvenser på samhället. och Det här är en realitet som vi lever med. Så det är intressant att det, det påverkar både oss själva på individuell nivå eftersom vi utlämnar väldigt mycket personlig information om oss själva och framförallt kanske kanske min generation uppe i nätet som kan då, en aktör kan utnyttja. Men även också på, på systemnivå så står vi inför stora hot och osäkerheter mm. i cyberarenan. Det här är ju en viktig totalförsvarsfråga och då vill jag återgå till det här som Eva pratade om, nämligen hur vi får alla att engagera sig i de här frågeställningarna. Det har ju varit ett antal incidenter nu som ni har nämnt. Vi har haft cyberattacken mot Kalix kommun. Det har kommit upp att många kommuner blir utsatta för olika typer av cyberangrepp. Vi hade i somras ett omfattande angrepp som drabbade matvarubutikkedjan Coop. Tror ni att det här är nånting som har bidragit till att lyfta... Att, att det är så många angrepp, att det har bidragit till att ändå lyfta medvetenheten. Mm. Eva, vad tror du? Eh, det tror jag. Men tyvärr ska jag väl säga så, så hör man inte om mängden angrepp. Mm. Eh, för det här är väl kanske inte någonting som företag direkt kanske skryter med. Att man har ett dåligt säkerhetstänk, eller dåligt behöver det inte vara men att det finns sårbarheter i det och man kanske betalar sig ifrån det istället. Så att, tyvärr så, så hör vi väl väldigt sällan om de it greppen som sker. Eh, hade vi gjort det så hade det kanske kommit upp på agendan. Men, men jag tror också att det finns en, en känsla av... Det här begreppet någon annanism alltså det är någon annan som är ansvarig för någonting. För någonting. att Om jag är till exempel företagsledare, då ansvarar jag för min del. Eller i det här fallet så är jag marinchef och jag kan bara ta ansvar för min del. Och Sen så är det någon annan som ska ta ansvar för någonting. Och då IT-infrastrukturen är, är ju ett sånt begrepp. Där inte bara Försvarsmakten har sitt, utan man är ju också där beroende av hur det ser ut globalt och, och internt i Sverige. och så. Så att... Jag tror att det är så svårt att omfamna. Det är lätt när det är någonting handfast, men nu pratar vi om IT. Och det finns ju IT i allt. Alltså den infrastrukturen den är, verkligen, den är svår att omfamna. Så jag tror, jag tror att det är svårt att ta till sig. Det är svårt att förstå, svårt att ta till sig. Utan jag tror att man alltid känner att man famlar i efterhand. Att man alltid känner sig lite osäker. och så där. Man kan aldrig lita på det. Det är väl egentligen det mindsetet som man behöver skapa lite grann. Att hur bygger vi upp, upp en robusthet? Hur har, vi, har vi någon redundans? Det vill säga få individer, både från ett individperspektiv men också i form av våra företag, eller organisationer och myndigheter att tänka, vad gör jag när det här händer? Har vi, har vi ett alternativt betalningsmedel på Coop? Eh, har vi ström? el ifrån någon annan källa. och Hur länge klarar jag mig på det då? Eh, den typen utav what if-tänkande, den, den skulle jag nog, om jag hade fått önska någonting, önska hos eh, alla och en var. Det vill säga, vad gör jag om det händer någonting eh, i natt? <laughs> Är jag redo? Har jag packat min, min väska? Och så här, vilket jag har. Men, men eh, lite prepper-tänk. Mm. Ja. Mikael, hur får vi mer prepper-tänk? Hur får vi liksom samhället som helhet på individ-, företags och liksom organisationsnivå att, att få upp den här medvetenheten? Nej, en, en del är, ju som Eva säger, det är att, att, att vi faktiskt vågar komma upp till ytan och, och tala om det här som ett i allra högsta grad reellt och eh, dagligen existerande problem. Eh, sen tror jag också att, att eh, vi behöver försöka omsluta aktörskartan eh, lite gärna mer tydligt. <laughs> och, eh, det blir ofta att, att vi behäftar cyberhoten då med, med etiketter som, som organiserad brottslighet, vilket naturligtvis är helt korrekt. Men vi behöver också rita så så här då det större nätverket och, och eh, också kunna dra de eh, ska vi säga linjerna till, till eh, vad som många gånger skulle kunna vara eh, eller faktiskt är eh, statsaktörer. Eh, och att, att, att vi därmed också ser återigen säkerhet som ett, ett, ett mer helhetligt fenomen eh, där alla kritiska sårbarheter, och inte bara kritiska, utan exploaterbara sårbarheter, och sa sa tidigare, också, eh, faktiskt utnyttjas som ett, eh, en delmängd i hur vi påverkas, både kort och långsiktigt. Eh, så att aktörskartan tillsammans med att, att eh, faktiskt komma upp till ytan och tala ordentligt om hotbilden, och, och se det här som, återigen, då, ett, ett samhällsproblem och inte ett isolerat försvars eller eh, myndighets eller för den delen näringslivsproblem. Mm. Så jag anar en uppmaning här från er att ändå fler aktörer ska vara transparenta Absolut. och tala om att de utsätts för det här och ja. det kommer så att säga sänka ribban för mm. att Ja, ta bort stigmatiseringen i ja. frågan, helt enkelt. Det är ju alltså, Bara för att ta ett exempel, vi försöker ju inom delar av Försvarsmakten odla ett, ett säkerhetstänk som bygger på att man faktiskt är transparent med vilka fel och misstag som begås. Mm. Eh, och Det är väl lite gärna applicerbart även i det här fallet, att eh, upp med det och fram med det. Och, och att, att det finns eh, naturliga fora och, och mottagningspunkter för, för den typen av resonemang. Bygga kunskap även där. Mm. Mm. Ni har varit inne på att det är ofta är statsaktörer som ligger bakom de här attackerna eller olika kriminella grupperingar som härbärgeras i olika länder. Finns det en poäng med att också peka ut aktörerna som ligger bakom tydligare? Absolut, men det är väl nånting som då... På grund av att vi konceptuellt, som jag tyckte väldigt väl beskrev det, har legat efter när det kommer till då exempelvis cyberdomänen, så har det tagit väldigt lång tid. Numera finns det en del såna slags mekanismer på plats. Exempelvis inom EU finns det något som kallas för Cyber Diplomacy Toolbox som kan användas, men görs fortfarande inte det i en tillräcklig utsträckning. skulle man väl kunna säga. Så jag tycker att medvetenheten har ökat, men det har tagit tid. Och Man famlar fortfarande lite efter vilka slags spakar man ska dra i för att försöka påverka antagonistiska aktörers beteende även i den här domänen. Men som Mikael beskrev, att det här är ju... Utifrån antagonistens perspektiv så är det här också en spak av många. Och När man approcherar det här så måste man ju ha det här helhetstänket. För Det här är ju en del av deras påverkan gentemot oss. Mm. Vi ska röra oss vidare från cyberrymden till den faktiska rymden. Som också är ett tema som ni behandlar i boken. Det här är någonting som har börjat komma upp på agendan lite i Sverige. Vi hörde befälhavaren tog upp det nyligen, att, att rymden är ett viktigt strategiskt område. Eh, vad Vill ni berätta, vad, vad står Sverige inför för vägval när det kommer till rymdfrågor? Eh, om jag kastar loss så, här, så, så kan jag säga att, att eh, det är inte så att, att vi står handfallna och inte gör någonting, utan det, det görs väldigt mycket. Vi har goda förutsättningar. Vi har en rymdstrategi som också tar upp och knyter samman med säkerhetsfrågor. Vi har en egen myndighet. Vi har ett helstatligt ägt bolag med infrastruktur. Och vi har en geografi, så säga, totalt sett, som gör eh, att vi eh, kan vara en, en, en rymdnation om, om vi vill. Men det handlar också om, naturligtvis ur ett militärt perspektiv, att, att se på vilket sätt rymden påverkar oss. Ja, det gör det ju dagligen genom att, att det hjälper oss att förstå så att säga, väderfenomen och det ena med det andra, men också hur satelliter, både för kommunikation och spaning, påverkar våra förutsättningar att, att agera militärt på marken, om man nu tar ett militärt perspektiv. Men det finns fler. Ja, och Det finns ju ett civilt perspektiv då där rymden numera är en väldigt viktig del av vår vårt dagliga, vardag, eller vårt dagliga liv med, med GPS och med transaktioner. och Väldigt mycket då teknik är då baserad på information från satelliter. Och det, det ökar ju då det, det monetära värdet med resurser i rymden. och det, det understryker också hur pass viktigt det är att vi då observerar och följer det som pågår där. Och någonting som vi då beskriver i boken, det är också, som vi varit inne på lite grann nu, det är hur den Eh, privata sektorn driver väldigt mycket av teknikutvecklingen. och Där har vi ju sett då nya slags möjligheter för stater som Sverige i och med att... Eh, för att gå in lite på detaljnivå. Att, eh, kostnaden för uppskjutningar av satelliter har ju kraftigt minskat tack vare privata aktörer som SpaceX. Eh, och det möjliggör då för länder som oss att kanske i en större utsträckning nyttja eh, rymden för att skicka upp olika typer av satelliter. och Sen kan man ju tillägga att rymden, rymden har ju sen antiken spelat en slags säkerhetspolitisk roll med sjöfarare som har navigerat utefter stjärnorna. Um. Det gör Det Vi utbildar fortfarande. Mm. Mm. Utbilda fortfarande. <laughs> ja. Jag vill jag tillägga det bara att just miniatyriseringen av olika komponenter skapar ju helt andra förutsättningar. Man kan ju enkelt säga att ju mindre en satellit eller en rymdkomponent är, desto billigare blir det tekniskt sett att skicka upp den i rymden. Och Det skapar ju möjligheter för en helt annan aktörskarta än den traditionella i rymdomänen med Ryssland, USA och numera Kina och så vidare. Så att även... Med utgångspunkt från vad vi tidigare talade om, den, den minilaterala utgångspunkten med, med mindre organisationskluster av länder som slår sig samman då för att bygga redundans, till exempel då med, med stöd av, av rymdförmåga. Just det. Och just Sverige kan komma att spela en ganska särskild roll där. Vi har ju oh. rymdbasen utanför Kiruna, S-range som mm. ska bli den första europeiska basen varifrån vi kan skjuta upp satelliter. Hur ser ni på den utvecklingen och hur kommer den påverka Sveriges position i våra försvarspolitiska och säkerhetspolitiska samarbeten? Ja, nej, men potentiellt sett så tror jag att det är, det är, en, det är en, ett, ett viktigt område för Sverige att, att eh, våga definiera sig som, i någon nivå som, som rymdnation och ta ett stort ansvar på det här området. Jag tycker att vi har eh, mycket goda förutsättningar och, och, och de ska vi bygga vidare på. Och, och sen är det också sen En annan sak, som inte direkt relaterar till det här, men som är värd att flika in Det är att rymden är ju en allmän nytta, vilket allmännytta, varför vi kan ha satelliter som eh, för att tillhandahålla då civil vardaglig teknik. Och där är det ett jättestort bekymmer med olika stater som genomför antisatellitvapentester som Ryssland gjorde bara för någon månad sedan. Som då riskerar att göra att vi inte längre kan genom kessler effekten gör att vi inte längre kan skicka upp satelliter. Det kan vara så mycket rymdskrot där. Och det är också något som påverkar oss. Hur andra stater agerar i rymddomänen. Mm. Jag föreslår att vi, vi ska gå in på en liten återblick av året som har varit. Det var, ju som jag, precis som jag nämnde, det sista tillfället. Vi har Subsecurity talks för i år. Och 2021 har ju inte direkt varit ett händelselöst år. Så jag tänkte rikta en fråga till er samtliga i panelen. Nämligen om ni vill välja ut en särskild händelse som ni tycker definierat det säkerhets och försvarspolitiska året 2021. Oj. Ska jag börja nu? Nu tittar alla på mig. Händelse är svårt, men jag skulle vilja säga ändå ett, ett fenomen. Så är det nog. Lite grann det där jag var inne på tidigare, det här medvetandegörandet utav i, I det här fallet var det ju säkerhetsproblem, men alltså vår sårbarhet. Eh, alltså pandemin har ju på något sätt ändå skapat en massa eh, känslor hos oss eh, men också en hel del eh, fakta som har kommit till oss på ett sätt som vi kanske inte annars hade varit mottagliga för. För nu har det, Just att det har påverkat alla. Det har inte påverkat en liten by med översvämning eller det har inte påverkat liksom, eh, eh, någon brand i ett speciellt område, utan det har verkligen varit helt... Ja, både, både i Sverige, men globalt. då. Så jag tror att säkerhets, alltså ödmjukheten för att vi är sårbara, det fenomenet tycker jag betecknar väl både 2020 och framförallt nu 2021. Då. Vilket kan kanske hjälpa oss lite grann när vi ska knuffa in det här med att vi ska tänka what if. Mm. Ja. Ja, med mina utgångspunkter så skulle jag vilja säga att, att eh, USAs återkomst eh, på den säkerhetspolitiska arenan, eh, där vi känner igen dem men samtidigt då med observationen att, att eh, det kanske är ett bedrägligt lugn eh, Bland annat då beroende på konkurrerande eh, behov och intressen både genererat av, av eh, den allmänna utvecklingen, inrikespolitiska utvecklingen i USA, men, men, men naturligtvis också Kina. Och i vilken position det lämnar oss i Europa. Mm. Och vikten av att, att vi hittar former för att, att eh, fortsatt med eh, all hänsyn och, och eh, kultivering av den transatlantiska länken att ändå ta ett, ett stort ansvar för vår egen säkerhet. Mm. Två väldigt bra svar. Jag skulle väl i den andan nämna just det vi var inne på tidigare med just den här mängden av olika cyberincidenter eller cyberangrepp. Eller hur man vill beskriva det Det började med väldigt tidigt i år med det som vi beskrivs som eller kallas för Solarwinds-angreppet i USA. Och så har det bara pågått fortsatt upp till nu. Och det tror jag, Min observation är väl att det inte tidigare har funnits en lika stor medvetenhet om våra, vår cybersäkerhetsskuld som den medvetenhet som finns nu. Och Det är någonting som vi, vi måste omhänderta och använda för att kunna eh, eh, vidta åtgärder som stärker vår, vår cybersäkerhet och som börjar betala av vår cybersäkerhetsskuld. Mm -hmm. Jag börjar med, med Evas formulering kring sårbarheten, och det går ju också in i det ni sagt. Det finns en större medvetenhet och ödmjukhet inför vår egen sårbarhet, menar du, och ni tar upp händelser i omvärlden, USAs återkomst. Man kan också problematisera USAs återkomst. Sett till vad som hände i Afghanistan så är det nog många som har ifrågasatt den, men även cybersäkerheten och bristen på cybersäkerhet. Skulle ni säga att vi är mer sårbara så här i slutet av 2021 än vad vi var för ett år sedan, fem år sedan, tio år sedan? Jag skulle nog säga tveklöst ja. Mm. Tveklöst? tveklöst ja. Mm. Berätta. Nej, återigen, när vi lyfter på alla de här stenarna kring både vad teknikutvecklingen har inneburit, vi har, sett, vi har gått igenom en era av en slags eufori där vi har sett nya möjligheter och, och då gjort det bästa av situationen i någon mening, men utan att, att tänka efter det när det gäller säkerhetsaspekterna och att, att det här måste få vara en integrerad del av våra tänkande, hur jobbigt och besvärligt det än är. Mm. Och det gäller det i alla dimensioner. Så att, att, och, och Likväl som i, i en säkerhetspolitisk kontext. Eva, vad säger du? Ja, både jag och ni skulle jag vilja säga. För att jag håller med om att vi går ju mot ett ständigt beroende, till exempel. Det är ju en sårbarhet i sig. Och dit är vi på väg mer och mer jämfört med vi säger, för 20 år sedan då. Men Samtidigt så vill jag ju ändå tro att medvetenheten, när den ökar så ökar också vår säkerhet, inte minskar. Och jag tänker att vi är mer medvetna nu än vad vi var för några år sedan. Så, mm. så att jag vill ändå tro att ju mer medvetna vi blir desto mer kan vi göra någonting åt det. Och det är säkrare. Att det det är första steget liksom på något sätt är att bli säkrare det är att vara medveten om ens problem. Så att jag vill ju ändå tro att vi mm. går mot en säkerhet. Kanske mm. naivt, men ja. Mm. Vad säger du, Sebbe? För att bygga vidare på vad de andra två har sagt. så, Vi måste hela tiden observera vad, våra, vad som sker i omvärlden och vad våra då potentiella motståndare gör. Och jag tycker att vi har blivit, som Eva beskrev, mer medvetna. Vi vidtar åtgärder, vi ger mer resurser till viktiga myndigheter. Men det måste ju ställas i, eller kontrasteras mot, vad som pågår i omvärlden. Om vi tar ett steg framåt, men om vår potentiella motståndare tar två steg framåt, då är vi fortfarande eh, i ett slags underläge. Eh, så Det måste vi också ha i beaktande. Mm. Men okay, medvetenheten har ökat, men, men hur mobiliserar vi i så fall till, till faktisk handlingskraft? Eh, det är ju nästa steg. Vi hörde tidigare under året att förra Claes chefen sa att fler måste göra mer. Fler olika aktörer. Och då återkommer vi till det här temat med totalförsvar och liksom att samhället ska agera som en, om en helhet. Hur, hur resonerar ni kring de frågorna? Hur går vi från ord till handling här? Jag är försiktiga med boken att ta slags politiska ställningstaganden. Vi har ju mm. kanske lite av lyxen att problematisera, men överlämna det till andra att fatta de besluten då utifrån den problembilden vi målar fram. Men jag tror inkludering, och just som Eva pratade så förtjänstfullt om, och medvetliggörande mm. Mm. är jätteviktigt. Och sen då finns det kloka personer som kan dra slutsatser utifrån det. Och något som vi försöker trycka på eh, när, i boken det är ju att, eh, att väldigt många berörs av de här frågorna och har en, ett delägarskap i de här olika frågorna. Exempelvis när det kommer till cybersäkerhet, att våra kommuner spelar en väldigt viktig roll. Och att eh, Vi försöker också då för, för, förstärka då, eh, graden av eh, medvetenhet att trycka på att det här är frågor som, eh, där vägval sker konstant här och nu. Och att inte vi inte ska hamna i ett tänkande att det är om, 10-15 år som de avgörande vägvalen kommer om autonoma system exempelvis. Men Vi ser redan nu autonoma system, eller, eh, och så kan man ju definiera exakt vad autonomt är, men man, vi ser system med väldigt hög grad av autonomi användas i, krigs, och i konflikt och krigssituationer. Eh, Nagorno-Karabach med patrullrobotar, mm. Libyen, så har det enligt eh, vissa uppgifter då, använts drönare med helt autonoma funktioner som utifrån algoritmer har bekämpat människor. Så det här är någonting som sker just nu, här och nu. Där vi då måste fatta vägval kring hur vi vill förhålla oss till det här och hur vi vill påverka omvärldsutvecklingen. Mm, mm. Mm. Jag tror att förutom det som Sebyl redan har nämnt, så eh, utan att som sagt, göra vägvalen så, så tror jag ändå väldigt mycket på att, att vi måste eh, omsluta i alla delar hur <kör> samhället har förändrats, även, även i den meningen att, att, att vi måste komma över besluts, eh, förlåt, beröringsångesten mellan stat och näringsliv mm. i de här frågorna. Eh, och att, att vi måste hitta en väg att föra en dialog som går liksom bortom det kontraktuella eh, och, och därmed vara var, var mer inkluderande, vilket eh, redan har sagts flera gånger. Det, det tror jag är utomordentligt viktigt. Mm. En, en annan sak som jag tror att, att vi behöver lyfta in i diskussionen det är ju det här med, med spin-ins. Alltså eh, det är ju faktiskt eh, i väldigt hög utsträckning kopplat till teknik, teknikutvecklingen. Civila innovationshubbar och företag, eh, innovationscentra som, som driver utvecklingen. Eh, som, som, Såna som jag och Eva, som vanligtvis bär uniform, så att säga, då måste ta hänsyn till istället för att, att som vi har vant oss vid det är nästan tvärtom, att, att det är militär innovation som avkastar till civilt samhälle. Och det understryker egentligen behovet av just den här typen av kvalitativ dialog mellan just den här typen av, av hubbar och centra och, och stat, kommun, offentlig verksamhet. Mm. Jag tänker att vi ska blicka framåt lite också. Nu har vi summerat, vad var det som var den definierande händelsen för, för året som gått? Men, men om vi ser framåt under 2022, hur kommer utvecklingen inom de här respektive sakerna som ni har tagit upp att fortsätta? Eller inom något helt annat, om ni vill gå in på det. Alltså det är ju jätteenkelt att bara eh, rada upp massa exempel på mm. frågor. att i Kina då så ser det ut som att eh, Xi Jinping då kommer att bryta mot den slags norm som då, eh, Deng Xiaoping etablerade med att man, man bara var den högsta ledaren i tio år och stod för fem ytterligare år. Eh, och vad det då kan innebära för Kinas utrikespolitik. Mellanårsval i USA där med Republikanerna på, med stora eh, framgångar ser det ut som. Eh, vi har ett valår i Sverige som kan vara utsatt för olika typer av påverkan. Så trendlinjerna är ju tyvärr mot det I bemärkelsen att vi ser att de problem som vi ser nu kommer fortsätta att existera och kommer väl växa. Och just nu här och nu så är det väldigt mycket just kopplat kring Rysslands agerande gentemot Ukraina och gentemot egentligen den europeiska säkerhetsordningen. Mm. Ja, och Med utgångspunkt från det som Severon säger så, så tror jag att, att uh, ur ett militärt perspektiv så har vi att, att förhålla oss till vad jag försökte säga också tidigare här med koppling till att ta ett, ett, ett mycket stort uh, europeiskt uh, och, och uh, kanske nordiskt uh, ansvar för, för vår egen säkerhet på ett uh, sätt som vi kanske inte riktigt har vant oss vid att tänka tidigare. Konkret, hur kommer det att manifesteras? Ökade krav på samarbete och transparens oavsett vilken säkerhetspolitisk grundlösning vi har valt i olika länder. Vissa nordiska länder är som bekant NATO-länder, vissa inte. Och, och vi måste ändå utifrån så att säga pragmatiskt ansatta behov kunna samarbeta och hitta former för att, att, att verka tillsammans. Mm. Så en framtid som går mot ännu mer samarbete det har ju tagit stora steg de, mm. de år som varit, mm. inte minst från svenskt håll när det kommer till flera nya säkerhetspolitiska samarbeten. Vi har ett nära eh, försvarspolitiskt samarbete med USA, väldigt nära med Finland, eh, nära Nato. Tror ni vi kommer se ännu mer sånt i ähm. andra former? Ja, jag tror att, att graden av pragmatism kommer att göra sig påminn, som sagt med den utveckling vi nu ser globalt sett och, och eh, USAs vägval eh, och behov av att, att kunna göra tydliga vägval. Det, är att, eh, är det på att säga, tvinga oss samman på ett, på ett sätt som vi kanske inte riktigt har upplevt tidigare. Så Jag tror att den här, den, den upplevda, eh, det upplevda behovet av att, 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 att faktiskt eh, Eh, bli än mer ska vi säga, målfokuserad och pragmatisk i hur vi bygger våra samarbeten. Det, är att, eh, det kommer vi att få se mer av. Mm. Det lär väl också ställas inför ganska konkret. Bland annat då, eftersom att vi kommer och ha ordförandeskapet för EU i starten av 2023. Och de förberedelserna pågår egentligen redan nu och kommer att vara väldigt intensiva då nästa höst. Och där är just försvars och säkerhetspolitiken en väldigt stor del. Mm. Ja, precis. Tidiga vägval är viktigt, men också att vi hittar ett snabbare sätt att jobba. Vi är alldeles för inflexibla idag. Ja. Vi bestämmer någonting och sen så sitter vi där tio år senare och säger att det var inte det här vi ville ha. Men det var ju det vi bestämde. Och Hade vi inte bestämt oss då, så hade vi inte ens fått det om tio år. Så att Vi måste hitta något ny nyare sätt att bli mycket snabbare. För att, så ser jag ju Hotet är ju mycket snabbare och mycket farligare. Så att, vi måste ju vara med och, och boken tar ju upp det där också, hur vi till exempel med lagar och så vidare, hur vi förändrar, hur, hur vi kan stå emot motstånd där Men någonting som jag egentligen, vi har ju inte varit inne på det här, men boken tar ju upp det också med hållbarhet. Och vi, Mm. Vi definierar inte hållbarhet så tydligt. och Jag, nu jag, jag vet att jag är partisk, jag är Mariechef och jobbar i Försvarsmakten, men att vara konfliktavhållande, det måste vara en av de mest hållbara sakerna vi kan ägna oss åt. Men så ser ju inte väldigt många på hållbarhet, utan då tänker man att vapen, det är krig. Och det är inte hållbart. Och jag tänker på det tvärtom. jag tänker att om vi har någonting att försvara oss med, så kommer vi vara konfliktavhållande och då kan vårt samhälle fungera. Eh, så att, eh, Hållbarhet tycker jag är intressant ur den där aspekten, faktiskt när vi pratar just att hålla krigets fasor borta ifrån landet. Det måste vara en av de viktigaste aspekterna i hållbarhet. Så... Jag får tolka dig och blicka framåt lite i framtiden. breddning av hållbarhetsbegreppet ja. till att också inkludera och inte bara ja. exkludera som det Visst. ganska ofta görs. Ja, och det här, det här, har, det här är Skogor. ju en uh, hyfsat ny, inte ny, men det är ju en aktiv debatt med mm. det här med ESG Economic Social Governance till exempel, där man listar företag och så vidare. Och nu sitter vi ju på Saab Security Talk, så att man får väl ändå slå, slå ett slag för det där. Då, att då har man inte tänkt hela allomfattande samhällsaspekten där man ser att vi har ett ansvar i samhället alla. Mm. Mm. Jätteklok poäng från Eva. Och Det finns ett väldigt bra citat tycker jag, från, från Göran Persson eh, där han då, eh, säger att, eh, att demokratin har inte bara en rätt att försvara sig själv, utan också en skyldighet. För om demokratin inte är redo att försvara sig själv, då kommer man i slutändan att förgöras av de som vill demokratin illa. Jag parafraserar, men jag tycker det är väldigt klokt sagt. Och det, det måste sägas. Och det är därför vi har en försvarsmakt förankrad i, i vår konstitution och i vårt politiska system. Och även då en försvarsindustri. Mm. Ja. Jag tycker precis som, som du är inne på. Att, att, det som brukar benämnas den, den regelbaserade eh, världsordningen, eller europeiska säkerhetsordningen, om man vill smalna ner så säga, då till, till vårt eget område, det, det sätter ju verkligen fingret på det som Semmelon eh, Eva tar upp här. Att vi har ju med en aktörskarta att göra som, som inget hellre vill än att vi ska omsluta oss av en lång rad olika bestämmelser och regler som vi naturligtvis då av förklarliga skäl håller oss till, samtidigt som man själv Eh, ta sig det självklara, den självklara rätten så att, att välja vilka regler man vill hålla eh, och när. Eh, och det måste vi på något sätt förstå, att, att det är faktiskt inte alla som vill oss väl och kommer att, att utnyttja vårt system mot oss. Mm. Och Då kommer vi in här också på gråzonsfrågorna som är en, ett annat tema i boken. Eh, och hur olika typer av gråzonsangrepp kan, kan manifesteras. Eh, det är inte någonting vi hinner djupdyka i just nu. Eh, men innan vi rundar av så vill jag ge er tillfälle att också ge ett särskilt medskick. Om ni vill att man ska ta med sig en fråga eller en takeaway från boken. Liksom det, det här är det som, som man ska minnas. Va, vad är det för nåt? Eh, då börjar jag med Eva. Går oh, vi så? Det är ju så mycket klokskap. Men, eh... Jag, jag tycker att hållbarhetsdiskussionen är intressant, för den tror jag fångar intresset eh, hos väldigt många. Och att man faktiskt vågar å, å bredda det begreppet. Det handlar inte bara om miljö eh, och liksom CO2-utsläpp, utan det handlar om så mycket mer. Just det här, hur är man en god samhällsmedborgare som kan bidra till ett säkert samhälle? Mm. Och jag säger, då, eftersom vi inte har pratat om det så mycket, gråzon och, och kanske snarast då hybrida hot. Eh, glöm inte bort att, att det här är just hybrida hot i den meningen att det är sammansatta hot. Det är inte bara så att, att man först kommer med lite cyber och sen något militärt långt efteråt. och så vidare. Det här är ju en, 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 en karta som eh, våra potentiella motståndare spelar i alla stycken på alla, alla, eh, alla eh, tangenter samtidigt. Dels att de utmaningar vi har är här och nu, och inte långt bort i framtiden, exempelvis kopplat till ny teknik, men också att vi kan påverka om vi vill. Mm. Det här är, precis som Eva säger, några av de ytterst intressanta frågor, som boken tar upp, och några av medskicken som man får med sig. Man får med sig fler än så, kan jag som har läst boken intyga. Med det så är Dagens SAP Security Talks nästan slut. Jag vill passa på att tacka er i panelen, Sebulon, Mikael och Eva, för att ni har deltagit. Jag vill passa på att önska våra tittare en god jul och ett gott nytt år eftersom det börjar närma sig det. och Med det så lämnar jag över ordet till Johan igen. Tack så mycket. Ja, stort tack och tack för ett intressant samtal. Jag vill tipsa om att samtliga Saab Security Talks även finns som podcast. Det finns även en techorienterad podcast som heter Zero Pressure för er som är mer intresserade av artificiell intelligens, autonomiskt system, rymden, med mera. Båda poddarna finns där poddar finns. Och Då vill jag och eh, Saab eh, passa på att önska er en god jul och ett eh, gott nytt år.